behålla pengarna. Min barnrätt undrar jag bara var den är någonstans. Ursäkta att det är namn på grejerna. Ja, tack, tack. En minut. Är det lusen här på det här stället? Ja, den är lite svalare. Nu kommer han från BBC. Bara kolla hur det ser ut här. Hämta en stol till det. Ta en stol med. Nej, det sitter på gatan. Limfjorden. Den kommer la fan inte med er. Jo, det gör den nog. Då vinner jag.